Hallå guys, eller hej allihopa och välkommen till Villager Gaming Crew PS Vita Review. Så här har vi systemet. Just nu håller min kompis i det. Så här har vi Rear Touch och lite grejer. Så nu startar det genom att klicka på PS-knappen. Så väntar vi lite. Och sen drar man. Och här har vi alla appar, applikationer eller vad man nu säger. Och ja. Så kanske testa och spela. Nej. Fel. Oj. Så, det måste vi ta på. Kanske spela lite välkomstskärmen. Starta. Och jag är helt ny här på PS Vita. Så jag kan göra lite fel. Ja, så tar vi där. Så. Kanske kan ladda internet sen när vi gör någon annan Let's Play. Men så, nu kan du göra så här också. Och du kan byta, du kan göra något här. Ja, du kan snurra jordgloben med Rear Touch. Så, här ser ni, använder Rear Touch. Så, och så klickar du där för att välja vad du vill köra. Så du kan köra det här. Det här är rätt kul. Okej, då ska du ta upp den. Och sen ska du alltså liksom luta den så. För att åka skateboard och hoppa genom att skaka den så. Start börjar vi. Och sen får vi se hur det går för han första gången. Där. Tackar. Oj, du dog. Du får inte nudda bollarna som studsar. Nej, fattig. Nu försöker vi igen då. Han visste inte. Du skakar gärna för att hoppa. Du får bara ta stjärnorna. Som kommer efter ett tag. Om du undrar vad det där Telia är för att... Ja, jag kan visa min medans han tränar och kör lite. Att vi fick chips och det. Popcorn och sånt. Ja. Från Telia. Men här ser vi honom. Ta lite stjärnor. Oj. Verkligen är skitsöt. Tycker du han är söt? Nej. Kan du zooma in lite? Jag ska komma. Wow! Vad är det man har gjort? Nej. Sorry, men vad fick du? 543. Yeah. 530. Jaha. 530 fick du. Och rekordet står här uppe. 800. Som jag fick. Men ja. Då var det kanske allt för idag då. Men ses nästa gång.